Nu ska jag visa hur man applicerar Depends 10-dagars naglar. Det enda man gör är att prova ut storleken, se så att den passar. Filar vi till nagelformen innan så att vi har korta naglar under. Vi applicerar limmet i själva lösnageln. Så håller vi ordentligt i några sekunder så att det hinner torka ordentligt. Och det är viktigt att vi lägger på ordentligt med lim så att det inte kommer några luftbubblor under. Att vi håller tätt intill.